Ja, det börjar dra ihop sig. Vi har 3 minuter kvar till start. Får man se några armsträckningar och lite stretching i startledet? Ja, det är bra. Men ni kommer att bli varm. Inga problem. Det här är jobbigt. Banan kommer att bli besvärlig. Det är mycket snö. Pantera 5000 och 79 om jag inte minns fel, som är i ledning. Det var en riktig dräpare då han var ny. 48 tokiga hästar under huven. Undrar hur många det är kvar. Om ni tittar nu så ser ni hur det går till. Föredömligt, föredömligt. Nödstoppen, absolut livsviktigt. Så kanske han ser sig för lite grann. Så det är ja. Mycket snyggt, mycket snyggt. Störst går först. Det låter som en del att trimma mer än andra. Det är ju självklart Hot Pistons and the Ram Burners som låter mer än andra. Ja, som ni ser så höll inte banan särskilt länge. Det börjar lösa upp och luckras upp. Det har vi både för- och nackdelar.